Jag filmade den till mina vänner i norr, Hissanton och Quest 93. Jag gör en omtagning på den här gamla ASEA-hissen på den nya fastigheten, Hornsgatan 83. Som ni säkert ser så är lampan från sig. Här bor vi. Kommer vi flytta in? Och som säkert säger systern, hissen är väldigt ojämnt. Det gör den alltid. Så jag gärna att se upp. Nerknappen bort på den här. Det var inte bra. Som vi vidare ser är en tillbyggnad på 40-talet. Enkel inredning jämfört med huset i övrigt. Som byggd 1911. Jättegammal fastighet. Här är gårdshuset och här är gårdstrappan. De har ingen hiss. Här är övriga fastigheter runt om i gården. De kan jag inte nå. Som ni ser är hisschakt på den här sidan, men maskinrummet är på den här sidan av trappan. Tillbyggt 50 månader. Här är hissen och där maskinrummet. Åker vi ner igen. Så här står hissen väldigt bred. Det här är knapparna, det är väldigt svårt att se om det mörkret här. Ingen alarmknapp. Det är så sköts av hissen AB. Man klarar av endast 3 personer. Det är en ny ram. Och vi ner till bottenvåningen. Thank you.
se så här också en tillbyggnad. Ser man att den går ut här. Och in här. Här går man ut till gården. Huvudentrén. That's it.